Match nummer 2 i Flygfyrens sommarkupp. Den här filmen sponsras av Beckers, Eskilstuna Fasad och Kakel, Misab-gruppen, Nordic Spice och Treson. Där är vi tillbaka på plan nummer 1 i Flygfyrens sommarkupp. Match nummer 2 i gruppspelet för Triangeln. Och det är tidigt på morgonen och det känns inte riktigt som vi är vakna. Vi har kanske hört några snarka under natten, vad vet jag. Här kommer i varje fall Leo fram till Hugo. Och tröttast av dem alla verkar kameramannen vara, för han får inte med Leos fina skott som ger 1-0 till Triangeln. Ja, han ser lite förvirrad ut där han försöker förstå vad som har hänt. Frispark för motståndarna. Max räddar men tappar bollen. Och det är 1-1. Hörna för Triangeln. Lover tar den. Nickas bort. Men Hugo vänder sig om och målvakten gör en fin benparad. Ny hörna. Där Melke gör ett jättejobb för att få bollen till Love. Loves boll fångas upp av Maximilian och ser vad stark han är. Han får in bollen till Hugo som inte riktigt får till skottet. Vi har ett inkast för Triangeln. Och kolla Milian nu. Först tar han ner bollen, slår fram den till Maxi. Maxi ser en lucka. Och vi har 2-1 till Triangeln. Även om man är lite segen lördag morgon så kan man göra bra grejer. Det kan motståndaren också göra. Nummer 6 där får till ett bra skott som går strax utanför Max stolpe. Och här ett uppspel som går fel. Nummer 6 får chansen. Och en snygg räddning av Max. Och Simon räddar undan bollen till hörna. På den här situationen. Nära. Det blir straff. Men Max får återigen visa vilken bra målvakt han är. Christian slår bort den där bollen. Fram till Maxi. Som hittar Leo. Leo får på ett tungt skott. Som målvakten har vissa besvär med. Men lyckas fånga i sista sekunden. Nu är det inte många sekunder kvar däremot på hela matchen. När motståndarna trycker på. Och vi har svårt att få bort bollen. Och där kommer fram till nummer 2. Och Max lyckas rädda på mållinjen. Oj, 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 oj. Vilken räddning utav Max. Och Triangeln vinner denna andra match i gruppspelet. Allt är fortfarande möjligt.